håller för näsan och så blåser jag. Ja. Men och då så kommer det ut typ tårvätska och saker. Kevin, du har sett detta förut? Ja. Vad tyckte du, vad tänkte du då när du såg det? Det var skitläskigt. Ja, känns lätt att det varnas. Wow! Men alltså, otroligt ju.